Hjärtligt välkomna ska ni vara till Wallenstam Arena där det är uppdukat för toppmatch i damernas SSL mellan hemmagänget Pixbo och gästande Rönnby. Det är självförtroende förstås efter 12 mål på 6 matcher under säsongsinledningen. Skott i mål, det är lagkaptenen Moa Andersson som spräcker nollan i Wallenstam Arena. 1-1. Snyggt ut av Johansson. Wickman till Hammar och Rönnby har vänt på steken. 2-1. Som Lindgren skjuter och sätter 3-1 för Rönnby. Lindgrens andra kasse för dagen. Lara Heine fick se, eller kanske inte se, den här bollen tar i ribban faktiskt. Istället vänder det på andra hållet. Stenberg reducerar till 2-3 på bara en minut av den andra perioden. Lite för dålig där, men kanske inte heller någon att passa direkt. Kajsa Johansson gör det där riktigt bra. Wickmansen och det är mål, 4-2 för Rönnby efter riktigt bra spel när man kontrar tillbaka på Pixbos kontring. Det är Hammar som friställer, Wickman som sätter 4-2. Det trycks lite grann ryggen av Lindberg, Pixbo. Skott från Markström utanför, den här bollen går faktiskt in i mål. Markströms skott via sargen och så ser inte Lorana Jakobsson riktigt var den blir av och så går den in via underbenet egentligen på Jakobsson. Helm, Markström, Stella Stenberg, det är tjus utom Pixbo, det kvitterat 4-4. Under press från Lundeberg, det är Johansson. Lundeberg efter slarv i Rönnby försvaret när hon till uppspelet och får Lundeberg en gratis läge. Där gör hon inga misstag. Sätter 5-4. Stettler. Så en svår passning mot Elm. Så kan bryta bollanfallet. Och det är mål. Det är Markström. Det är sitt andra mål för lagen. Och hon försätter Pixbo i en ny tvåmålsledning. Ett tryck och ner Rönnby boxen och då blir det också läge för avslut. Lira Markström fram till 7-4 för hemmalaget och det där kan ha varit en spik i Pixbo-kistan. Hammar. Från Lindberg och på returen Wickman som reducerar till 7-5, men det är bara 44 sekunder kvar och tiden är väl allt för kick på täckningen där på mittplanen. Den där bollen hade smugit sig in. Hammar skjuter rakt upp i krysset. Målet står. Men det är bara tiondelar kvar att spela på den här matchen efter Hammars reducering. Rönnby fortsätter 6-5, men ni med 19.59 på klockan och matchen är slut. Där så blir det ändå 3 poäng in på kontot för Pixbo. Som sätter en stark poäng efter den här säsongen. En enda plump i protokollet har man oss framöver också här på Expressen. Vi sänder ju varendaste en av Superligans matcher, både på här- och damsidan, hela säsongen lång. Och ha till sist en riktigt härlig dag.